Det kanske vinner på att vi åker. Finns det någon? Nej, okej. Oj, aj, aj. Nej! Jag är klar. Aj! Ja, vad fan gör du? Fattomsvänning. Ja, jag tänkte att få vad heter det? Ja. Jag köpte två knivar igår. Får se dem av alla ställen. Det var en sån fucking EMP. Nu är Samuel snart körd. Vad fan håller ni på med? Kuddels! Sluta! Nej! Det fick jag av henne. Men! Det verkar nästan som en mode. Mode. Håll in vapen. Vad fan? Nej! Ta samman nu då. Jag är inte smooth. Varför? Man behöver inte vara smooth för det. Fan! Damage critical. All units, we are detecting a suspect. Oj, där var det nära att du klarade det. Det är dåligt parerat. Ha ha ha.